labben brukar låta mannen. Kloden låter, kvisarna är kåta mannen. Hon är kåre, två kvisar är kåta mannen. Som ett kåre, så jag knullar båda mannen. Kyrkåse, livet är en gåta mannen. Ingen kan förlåta grannen. Den har fått fucking motion och gråta mannen. Vi ser nu vad du kan tåla mannen. Och fuck, aina börjar neka varje fråga mannen. Ey, backar en ägget till två, ey. Jag sätter väggen igår, ey. Atan har lite en låt, ey. Välj man sträckte en vård, ey. 100 gubbar, 100 tabbar, ingen styrke. Lagna tugga, mina grabbar fotar styrke. Du tror jag har bara spelat skala i alla stycklen. När du tuggar då jag laddar det med vicke. Du byter stil, om du ska byta liv. Därför ska du PNG, mannen när vi byter tid. Sen vi fucking inte bil, vi bara i trafik. Men vi bara i biteri, vi är vana till vårt liv, ey. Jag är mig själv, så ska jag försöka vara någon. Året är mitt kommun, ey. Jag kommer med en gang. Du kommer med en butt. Du kommer med en butt, jag skiter i vad han kan. Så länge jag går plus. Så länge jag går plus, ey. Jag taggar ner till Amsterdam. Om jag vill ha en push. Tror om jag vill ha en push, ey. Husen hon är klar.